Yes, hej och välkomna till min stream. Det är jag som är Tobelito och idag kör vi Syndicate på Retro-onsdag. En riktig gammal klassiker, ett spel som jag körde hur mycket som helst när jag var ung och dum. Jag får se om jag kommer ihåg hur man gjorde. Som ni märker så är inte det här live utan jag har spelat in det här en dag innan då jag är ute och ränner på mina lediga dagar nu. Men, ursäkta. Men Syndicate då. Det är ju utvecklat av Bullfrog Productions och släpptes av Electronic Arts heter det till och med. Och året är ju då 1993. Så det är, jag har ju några år på nacken. Men vi får se helt enkelt om det är lika bra som jag minns det. För som sagt, jag körde det här något enormt mycket. Men måste man hålla på och ändra? Kan man inte bara skriva någonting? Och varför kan jag inte skriva någonting? Okej. Då heter det ingenting då. Och sen kunde man välja lite länder här. Det var ju bara några som hade brief på sig. Det är ju bara här nere i södra Europa. Så vi kör en brief. Intelligence reports have indicated that an army column is stealing resources from your weapon division and using them to equip his mercenaries. His base has been set up just outside one of our cities and Oblate have reported disturbance caused these troops. Ja. Så då. Jag vet inte vad det här ska betyda men. Vi kör. Ja just det, så har man sina. Man har fyra agenter här. Som man kunde. Köpa grejer till. Och här finns massor. Det finns. Den här tror jag så här gjorde så här järntvättade folk. Det är en pistol. Shotgun. Scanner. Det kanske var den som järntvättade folk. Nu när jag... Medikit. Team. Ja, jag har bara åtta agenter. Resource. Just där kan man forska. Skojar. Herregud. Mods. Ah, man kunde göra så att man gick lite snabbare och liksom klarade mer skott och massa grejer. Trevligt. Men vi kör nu. Det är första uppdraget så jag tror inte... Åh, herregud. Nostalgi. Kan man... Just det, man kunde... Kan man inte ta alla? Oh. Hur tar man fram vapnet då? G. Hur tar man fram vapnet? Det kan inte betyda att man ska klicka. Fire. Nej. Hur som helst. Men här ser man på kartan här vart den där tjommen är någonstans. Så nu kommer ju en tro. Men där inne. Nu ska vi se här. Sen släpper ju de vapen som man kan ta upp och sälja sen. Nu vet inte jag om om han rör på sig massa här, om han försöker fly. Det skulle jag ha gjort. Okej, man måste markera vapnet då. Jag har för mig att det finns en snabbknapp, men det finns det säkert. Nu börjar det plinga som tusan här. Dum dum dum. Dum dum dum. Dum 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 dum. Dum dum dum. Dum dum dum. Dum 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 dum. Kör kör! Yes! Yes! Tack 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 tack.
Det är så det funkar helt enkelt. Man är fyra agenter som springer runt och gör uppdrag. I can choose 4-2 timmar tror jag. Jättelång tid för att gå så kort, men okej. Okay. Jag kör på det. Sen har vi en ny här. Sverige. Skandinavien. Okej, okay, västra Europa. Okej okay, då. Nej, nej, nej. Turn on scientists are staying in a small hamlet close to one of our resource complexes. They will obviously be a great help to our R&D boys. You scored was introduction to of scientists. The scientists of. Jag tolkar det som att vi måste ha en sån här. Kan man fylla på den här? Ja, det kan man. Okej, okay, man kan trycka här med. Okej. Okay. Reload. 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 Cell. Frågan är om vi ska ha om den dör. Vi kan ta en till då. Vi tar han. Han får en sån här med. Hur mycket har vi? Vi har... Det står ingenstans vad man har för pengar. Kostar 20 000 har vi. Ska vi kasta på oss en shotgun? Vad kostar den då? 250, lätt. Alla får en shotgun. Det är ju faktiskt tisdag då. Eller onsdag när ni ser det här. All right. Just det. Nu kommer jag ihåg varför man inte ska gå omkring med... vapnen, för det finns polisen. True story. Just det! Det glömde jag säga. Om ni vill köpa det här så finns det på gog.com. Det kostar cirka 50 riksdaler. Det kan jag rekommendera. Det finns en tvåa också. Som heter Star Syndicate Wars. Oh yeah. Som är jättemycket sämre än där. Nu kommer det någon. Nej. Inte. Dum dum. Dum dum. Dum dum. Ja just det. Det här kommer jag ihåg tema. Han är inne i det här huset. Wow. Don't you die on me. Vad fasiken. Vad de håller på. Du är selektiv. Kolla, plockar upp massa vapen här. Sen klickar man på den. Sen ska man ju bara lokalisera vart den där lilla tjommen är som man ska... Okej, nu kommer det också folk här. Ska vi ta honom först då? Lalala! Jag är så seg på att skjuta. Det är nästan lite skrämmande faktiskt. Hur seg man kan vara. Nej! Dum, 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 dum. Så låter det när man har hjärntvättat någon. Going, persuade. Oh, ska jag ta en till nu? Vi ska gå upp här så. Kolla vad fort man går. Dum, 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 dum. Det var som lätt. Var det dulig och sånt? Nej, jag kan inte mena att jag ska... Okej, okay, vi ska gå in här. Där ska vi in. Fort. Fort, spring. Nu ska vi gå in där, så. Förstår du inte vad jag säger? Nu tar vi hur många som helst.
Hopp. Nej, vi tar honom här. Lalala, vi ser oskyldiga ut här. Nu dör du inte. Alltså jag måste bli snabbare med... Okej, vi tar bort den. Ja, nu går vi tillsammans upp här. Så det är ju så här spelet är lite. Man går omkring, gör uppdrag, hjärntvättar folk, får lite mer gubbar i gänget. Jag tror att när de hjärntvättar det sen så kan de plocka upp vapen. Då. Och sen kan jag rekommendera att inte gå på gatan, för ibland vissa uppdrag så kommer en bil och kör här. På gatan, kors i taket, det har vi aldrig hört förut. Men... Så man går omkring här. Man klickar på vänster musknapp för att styra vart man ska någonstans. Sen trycker man här i mitten så markerar man alla agenter. Och sen om man vill ha ett vapen så klickar man på det. Och sen får man ett sikte här istället. Så högerklickar man bara så skjuter man. Och sen kan man göra resource för att få nya vapen. Jag minns vapen som eldkastare och massa roliga grejer. Nu är de så här dumma i huvudet igen, inte följer mig. Jo, jag förstår vart jag ska någonstans. Jag behöver inte blinka som en... Kan det vara så smart man kan klicka här så går och fattar den där? Nej, alla förstår inte riktigt det. Tre stycken förstod den, men sen fjärde är lite dum i huvudet. Ja, kors, de förstod. Jättebra med den här blinkande grejen här på kartan så man förstår vart man ska någonstans. Så, ja. Mycket bra. Jag hör inte vad de säger eller. Yay! Welcome to the... Darling. Nej. Nej, inte darling. Så. New weapon were being submitted to the resource department. Fantastiskt. Då tar vi Central-Europa nu då. A small town is holding out against all our advertising campaigns thanks to enemy syndicate influence. This is having a detrimental effect on our profit. And so we have decided to step up the campaign. An assault squad should enter the town and eliminate all enemy syndicate activity in the area. Oh. Vi ska in och köpa helt enkelt. Frågor på det. Det var lite onödigt. Vi har två sådana hjärntvätta grejer, men okej då. Resource. Resource heter det fortfarande. Ussi, det minns jag. Heavy. Vad kan det här vara? Oj. Nej, vi tar 1000 spänn då. Mer är de inte värda. Tycker inte jag. Ska köpa ett ben också? Nej. Nu får det räcka. Så. Kolla, nu ska åka bil. Det här minns jag väldigt väl. Kan man styra med
Ja, det kan man. Ännu bättre. Man kan styra med piller egentligen. Ja, vi ska möta nya andra agenter. Åh nej. Vart är de? Där är de. Boja! Oj. Var det någon till Ville eller? Wow. Det här var nära. Polisbilen körde över oss nästan. Ja, men det är jättebra att ni står en korsning. Det är liksom... Om ni ska göra... Ja, men... Please. Go home. Vart är Schumann? Där har vi Schumann. Wow! Alltså jag gillar inte de här bilarna. Det är jättebra att stå i en trafikkorsning. Och bara, ja men jag ska plocka lite vapen här, ursäkta mig. Där, och sen har vi den. Och sen står vi bara här. Flytt, tack. Jag ser inte vart de är. Jag hör bara ibland. Plocka upp. Ja, jag tog den. Ja, vart ska jag då? Bum, bum, bum. Eliminate the agents, tralala. Men det är ju någon på väg. Oj. Please, go home. Där. Boja. Fanns ingen mer. Snälla, kan du inte springa? Hur springer man? Jag kommer nog att man kunde springa på det. Det gjorde man, ja just det, man tryckte på någonting. Det är någonting man kan styra med de här, man kan dra i de här och hålla på. Men det vågar jag inte göra nu. Det är high tech. Stanna, det är övergångsställe här. Okej, nu springer. Dum, dum, dum. Kolla nu när vi gör en U-sväng här i korsningen. Kan man det? Klart man kan. Vi är ju fan agenter. Vi gör vad vi vill. Är jag inte bra så säg. Press space. Yay! Sex timmar tror jag. Det är bedrövligt om man får säga själv. Nu ska vi göra Östeuropa. An enemy syndicate has brainwashed a non-disabled scientist who now works for them. He has improved their equipment as tremendous amount and is a serious asset. Unfortunately, they have inserted a small chip in his brain which detects the activity of the Purser Centrum and blocks the signal, making him immune to Purser hjärntvättning. He can not be allowed to continue his research for the enemy and so he must be eliminated. I can kill him. Yes, I can kill him. Holy crap, vi har hur mycket... Vi får nog köpa lite då. Nu börjar det här bli lite... Men den behöver vi inte. Vad är det här då? Jo, men det är... Tre vapen får man ha. Man får ha en pistol och två shotguns.
Där gäller det. En pistol och två shotgun. Shotgun. En pistol, två shotgun. En pistol, två shotgun. Åh herregud, hur mycket som helst. Har jag mer shotgun? Nej, han har inte mer. Okej, då får jag köpa en shotgun. Rätt ska vara rätt. Så. Medkit. Det måste man ju ha. Det är alla värda. Kan man trycka på fyra hemma? Ja, det kan man. Resource. Hur ser man när den är klar? Den är klar om 2 timmar. 3 timmar. Okej. Okay. Check på det. Team. Mods. Arm, chest. Eyes, brain. Legs är bra. 6000 spänn. Replace mental legs, services. Allowed quicker movement. No shit, Sherlock. Okej. Okay. Alla värdet ben. Alla ska få ett ben. Titta vad fint. Som vi kan springa nu. Okej. Okay. Nej. Men du. Är det på timma? Nej, det är inte. Dum, dum, dum. Dum, dum, dum. Dum, dum. Dum, dum, dum. Dum, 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 dum. Man måste sjunga med i det här spelet. Så om ni kör det här, då ska, måste ni sitta och sjunga med också. Lova mig då. Ni får jättegärna förresten följa mig på mina sociala medier. Jag finns ju på Twitter och Facebook. Och jäkligen. Åh herregud. Just där på Facebook och Twitter. Och min YouTube-kanal. Det är bara att söka på Topolito så ser ni mig. Men skojar de här med, eller? Ja, och där lägger jag ut massa videos. Och sen kan ni ge dem tummen upp. Och jättegärna skriva vad ni tycker om kanalen. Och mina videos och allt det där. Jag tar jättegärna emot. Ja, bra kommentarer. Så jag kan lära mig liksom bli bättre och bättre. Det är viktigt. Kunna utvecklas. Nu har jag liksom dödat alla agenter i hela stan. I hela Europa känns det som. Nu kan det inte finnas mer. Alla kommer ju från samma. Det stör mig något fruktansvärt att man inte kan springa. Åka in där. Vart ska jag? Nej, det ska jag ju inte. Där är ju tjommen. Nej. Då kör jag bara, man. Varför på hit? Jag var ner lite vrånga här faktiskt. Varför skojar man väl? Inte honom.
Kan jag trycka space då? Okej, nu kommer ett viktigt avgörande steg här. Okej, vi skickar en. Det var så här. Boja! Var inte med på den jäkel. Okej, vi kan ta bort pistolen nu så kan inte alla tro att vi... Sen tar man en ny. Så får han ta den. Tog ett halv sen. Men där är den. Jag vågar inte med. Vilka fyrverkeri för mig bara. Åh, flame. Nu snackar vi. An enemy syndicate has been experiencing problems with a population of the nearby city. This is mainly due to subversive technologies from the Smashers Department. As a result of this, the enemy syndicate has pulled out most of its forces from the surrounding areas and city was. Your squad is to conduct a sweep of the area to clean out any enemy syndicates against remaining inside before returning to the pick of the points. Yes. Ska vi... Vem har pistolen för tiden liksom? Snälla. Vem har shotgun? Vi tar en shotgun och två Uzi. Just det, alla har inte det. Jag har visst. Ja, men sen kan vi inte fylla på dem. Åh nej. Då gör vi så här, så. Och sen gör vi fylla på. Nej. Nej. Och sen tar vi 2,8 istället. Och sen tar vi shotgun och Uzi. Har vi ingen. Nej, han får klara sig. Ska vi kosta på dem nu något mer? Vi kan kosta på dem en... Vad är det, en arm då? Man kan bära tyngre saker. Gesta. Are children by heavy metal? Oh, ice. Nej, brain. Response. Heart. Då tycker jag att vi kostar på oss ett gest. En chest. Det är en fin gest. Har vi råd? Ja, då har vi här då. Ja, det var nära. Kolla här. Vad har vi fått här då? Flamer. Titta, vad fint. Det var inte roligt. Då tar vi något heavy istället. 7000 spänn. Är det galen eller? Nej, då tar vi en Uzi. Den vill jag ha inom nästa timme, tack. Så. Det roliga är att jag kommer ihåg. Jag kommer faktiskt ihåg de här banorna lite faktiskt. Hur kan man inte... Det var någon knapp man kunde trycka på för att gå tillbaka till sina dårar. Dum dum dum. Wow. Dum dum dum.
Oh shit. Snälla spring. Please. Spring. Hallå, är inte du död? Vad gör de inne i huset? Hallå, ni får komma ut nu. Dårfinkar, kom ut nu. Nu kommer den. Kan du komma upp då? Tack. Eller pucko då. Herregud. Alla på en gång. Jag vet inte om de lever. Vi skjuter från fallen. Det brukar jag säga. Alltså, seriöst, de är ju hur många som helst. Hur laddar man om? Kan man göra? Nej. Så rolig ska vi inte ha. Lite läskig låt faktiskt. När man vet att den kommer igång, då vet man, nu är det kört. Nu är de här. De hemska agenterna i kjol. De önskar man inte sin värsta fiende ens. Oj, han hade fart. Han var sugen på det. Men då? Vad gör de med det? Vi kör en komplad. Ja, det var inget svårt det där. Så jag bara plocka lite vapen här. Har vi något mer här? Där har vi ett. Där har vi ett. Där har vi ett. Där har vi ett. Och... Nej, det var nog alla. Känns bra, känns bra, känns bra. Vi är completed. Nu är vi completed överallt här. Vi tar oss här och sen gör vi load, save. Rock, just det, man kan inte skriva något. Jag vet inte varför man inte kan skriva någonting. Men det har säkert sina anledningar. Save. Ja, men det gick ju superbra. Jag ska hitta save 1. Nej, det gick inte heller. Hur var save? Ser man då att det är save? Vad är det här då? Tack, aha! Fy fan, så var glada de är.
Därför höjer vi med 1%. Kazakstan, Mongolia eller Sibirien. Ja, vi tar Sibirien såklart. Combat sweep. The squad must sweep through the city and wipe out all the trace of the enemy scum. Så du ser. Nu ska vi gå över. Nu ska vi ha 3 ussi. Nu sen säljer vi. Alla man ska ha 3 ussi. 1, 2, 3. Och sälj. Sälj. Och sälj. Och sälj. Och 3. Sälj. Nej. Sälj och sälj och sälj. Och köp och köp och köp. Och 4. Sälj och sälj. Och reload och reload. Och sälj och sälj. Och ussi. Tack så mycket. Okej, nu har vi typ 4000. Atom, oj oj oj. Den där måste vi satsa på. 3 timmar. 7000. Herregud. Ska vi köpa någonting? 34. Ett hjärta. Klart vi ska ha ett hjärta. Det är bra grej. Hjärta, då kan man... Då tycker man för sig synd om de är döda. Så. Men... Ja, vi tänker lite. Okej. Vad exakt var det vi skulle ha? Helmet agent. Åh nej. Har vi något nära här så vi kan gå in i huset? Eller har vi något? Där borta har vi. Om ni springer, kan vi inte springa? Nu fick de fart. Nej. Är ni dumma? Skjuter de här. Quest. Dum dum. Nej, vi kan inte hålla på så här och springa upp ett tak hela tiden. Det är kul där liksom. Därför går vi ner nu. Nu ska vi göra något stort här. Nej, ska vi inte alls. Vi hann inte. Please. Skjut dem du kan. Okej, det var hopplöst fall att stå här. Please. Kytt upp. Vill du please kytt upp? Ah, han bangar. Vilken fegis, ole ole ole. Taket såklart. Av alla ställen så skulle den hamna på taket. Vart är du? Vart är du? Vart är du? Vart är du? Visa dig. Där är du.
Gör du det där borta? Holy crap. Så är det syn eller? Det är riktigt agentkrig här. Då. Herregud. Är du skojar eller? Det var bara 45 agenter här nyss. Nej. Tack för den tillverket. Kom fram bara så ska jag göra sylt av dig. Kom då. Kom se. Dumma agent. Men herregud. Hur långt ska människan springa? Men det har ju ingenting här. Inomhus. Oh, men herregud. Du är hopplös. Okej, det här var inte bra. Nu kommer inte jag se den här lilla snuten. Lalala, vi går här. Helt vanliga. Tar honom. Boja! Och sen bara boja! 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 Nu sköt vi en sån här helt oskyldig en också. Så går det om man hamnar mitt mellan ett gängkrig här? Eller agentkrig? Som sagt, vi spelar Retro Onsdag. Och idag spelar vi Syndicate som ni hittar på GOG för 50 kronor. En gammal klassiker från 93. Gillar ni när ni ser så ge gärna tummen upp på det här klippet. Eller lämna en kommentar vad ni tyckte, vad jag kan göra bättre. Det uppskattas enormt mycket. Annars kan ni följa mig på mina sociala medier. Jag finns på Twitter och Facebook och på Twitch. Det är bara att söka efter Tobelito så hittar ni mig där. Vi spelar retrospel på onsdagarna. Men idag är det tisdag, undrar ni. Och varför gör han det? Jo, det är för att jag kommer åka bort lite under ledigheten. Så jag spelar idag istället och lägger upp imorgon. Och på torsdagarna så kör vi Terror Torsdag. Då spelar vi skräckspel.
Och för tillfället kör vi Obscure. Det är tredje veckan vi är inne på nu. Nu på torsdag. Så vi har väl kommit halvvägs, kan jag tänka mig. Så det tycker inte jag. Det tycker jag ni inte ska missa. För det brukar vara, riktigt kul. Vi är ett gäng som sitter och tjätar lite. Men jag vill inte skjuta dig. Ja. Måste gå och leta efter de här tjommorna också nu. Bort är vägen på väg. Man kan åka tåg. Lätt. Måste man där. Ska vi kolla vart den går. Please, gå hem och lägg dig. Fasiken. Det måste man. Ja, får vi göra det då. Ta honom först. Och hej. Hejdå. Jag vill på tåget nu. Tralala. Är det SJ som kör det här också eller? Det är därför det är så himla segt. Ja, det ligger ett lik på rälsen, så kan ju vara. Men det tror jag inte att SJ har haft. Skojar man med det? Så. Talalalala. Får jag en åka i år? Please, gå hem och lägg dig. Kommer de? Se god dag då. Jag kom då. Precis så. Tror du håller på med då? Va? Vad händer nu? No, supersnabba. Kan man inte göra för att man kunde göra så här? Nej. Det kunde man inte. Får vi vänta då? Nej, eller så gör vi så. Ja men herregud. Kan ni inte bara komma alla på en gång som ni brukar? Men sköt du på nu då? Där borta. Hur lyckades du med det? Ja. Jag går tillbaka igen. Vi är livrädda här. Jag har inte sett någon. Där har vi en. Please, gå hem. Hjälp. Kolla när de går upp törnet bara. Bam, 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 bam. Bam. Oj. Sorry.
Wow. Inte tokig den här. Inte tokig. Är du lite tokig? Jättekonstigt, man tar ingen skada. Jag kanske är för att jag har kört mitt superbröst. Jaha, var det dags igen? Jo, jag vet inte vart det kommer ifrån. Där kommer det. Jag går ner och möter dig då. Ja, det svåra med det här uppdraget kanske var att få ammon att räcka. Jag skojar med mig eller? Jag möter 71 agenter. Så det kan ju omöjligt vara mer nu. Det går ju inte. Det kan ju inte finnas mer agenter i hela världen nu. Jag vet att det var en... Var tar han någonstans? Var den här uppe? Nej. Nej, vad ska man göra med dem? Ska man göra något med dem? Ja, oh, jag vet inte. Vad hände? Nu. Tack. Men sluta. Måste jag gå? Observing. No shit. Observa på du. Var kommer du då? Där kommer du. Nej, där kommer du. Jag kan inte mena allvar att det finns fler. Det måste ju varit 100 jag har dödat. Du skojar. Vilken tur jag har. Herregud vilken tur jag har. Det var en av oss som hade, jag ska säga. Ska stanna till här bara och kolla vem av oss som hade fortfarande. Ja, det syns ju alla, ja, alla har förutom den jag äger eller den jag har. Så det var inte så farligt, men paniken som uppstod när man skulle skjuta och sen inte hade något ammo på sista bossen också, eller sista agenten. Så whoop. Nu blev jag lite orolig här att man inte kan minigun.
Och den är så schysst. Lite orolig här att man inte kan spara. Men... Man kan ju ta bort ty så jäkla bra. Nu ska jag ta ty här. Attans. Jag kan inte spara. Hur som helst. Det här var ju då Syndicate. Ett riktigt bra spel. Och ni har tittat på Retro Onsdag med mig, Tobelito. Glöm inte att följa mig på mina sociala medier. Jag heter Tobelito på Twitter, Facebook och YouTube. Glöm inte att tumma upp klippet och lämna en kommentar vad ni tyckte. Glöm inte heller att följa mig på Twitch. Så hoppas att vi ses snart igen. Ha det bra annars. Ciao!